minns den ljuva tiden, jag minns den som igår, när oskulden och friden, det följde mina spår. La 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 la. God morgon, god morgon. Ja. Här har vi ett litet kärleksbrev till fru Augusta Magnusson. Hoppsan, prata. Men det är länge sedan man fick somna. Åh, för all del är fru Magnussons utseende så. Tokstånd. Hör du, god morgon, god morgon. Kära mor, god dag. Jag mår bra. Du har inte hört från mig på så länge. Jag mår bra, hur mår du? Jag har det väldigt bra här, men jag längtar efter mor min. Vi har ju aldrig sett varann. Men nu kommer jag till dig. Men hon kommer.